klassen smakar masala. Jättegod. Det här är strössel på. Det är karamell. Det är en liten hand, en katt. Hand. Det är den här jag har. Ja. Är det bra? Smaka uva. Och den här är, jag kommer inte på den då, men den här är kubabubba, den här är karamell, den här är cotton candy, ja. Ja. Jag vill ha såna där. Det är mycket socker.